Välkomna till Sankt Franciscus katolska församling i Jönköping. Vi närmar oss nu kyrkårets största högtid, påsken. Den inleds med någonting som kallas den stilla veckan och den börjar med palmsöndagen. Men först vill jag fråga kyrkoherden här, hur kommer det sig att vi har stilla veckan i påsken? Det är ju allt annat än stilla. På italienska heter det Settimana Santa och det är samma på latin. Alltså heliga veckan, jag tror att det kanske heter samma på polska, jag vet inte. Heter det stilla veckan på polska också? Skulle översätta det till polska skulle det bli den stora veckan. Den stora veckan. Det är en stor vecka för att det händer någonting. Men vad är det vi firar på palmsöndagen då? På palmsöndagen firar vi Kristi intåg till Jerusalem, men också läser vi samtidigt passionsberättelse för att visa på den stora förändringen som skedde i folket som bedömde Jesus, nämligen att först har de hälsat honom som en kung, men efter några dagar skedde en förändring att de ville döma honom, kan man säga. Den stilla veckan eller stora veckan har denna betydelse att liturgin firas på något sätt i verklig tid. Att man börjar fira precis de dagarna hur det gick till med i Jesu liv. Mm. Hur firar vi palmsöndagen här i församlingen i Jönköping? Vad blir det för gudstjänster? Ja, alltså vi har de vanliga gudstjänsterna som vi firar, nämligen stilla mässan med passionsberättelse klockan 9 och också högmässan klockan 11. Men då gör man någonting särskilt under den högmässan som inte gör i vanliga fall, va? Jo, alltså mässan börjar inte i själva kyrkorummet, utan mässan börjar med välsignelse av palmkvistar och läsning av evangeliet som berättar om Jesu intåg till Jerusalem. Och sedan i en procession, liksom folket i de gamla tider hälsade Jesus, så vi går också i en skara, i en procession till kyrkan för att fira vidare denna gudstjänst. I många traditioner, bland annat i den polska traditionen, så gör man ju mycket vackra så att säga representation av palmkvistarna. Man gör flätade saker som är mycket vackra. Här har vi ju mycket enklare saker. Toja är det väl vi använder i Sverige, de flesta tror jag. Och ja, det använder väl här också i församlingen? Ja, vi har lite enklare kvistar att var och en kan ta sin kvist så att säga, som vi förbereder. Men om folk vill så det kan man kan också. Men folk kan göra på personligen en finare palmkvist eller bukett eller vad det kan bli. Mm. Och dessa välsignas. Just det, ja. Mm. De välsignas. Så därför naturligtvis, som med alla välsignade saker, så ska vi inte kasta bort dem sedan för nästa år, utan man brukar faktiskt, och det har vi också uppmuntrat församlingsmedlemmar, att ta hit dem, för de bränner vi. Och vad gör vi med det som bränns? Ja, det använder vi på askonsdagen. För att att vi bränner upp dem, och den aska som kommer från dem vi tecknas med den aska på askonsdagen. Som vi börjar fastetiden med. Precis, ja. Så att vi förbinder på något sätt dessa händelser i förlopp av det liturgiska året. Fick vi också svar på var askan kommer ifrån som man använder på askonsdag. Så det kommer inte från brödernas spis eller någonting sådant, utan det är just dessa välsignade palmkvistar. Och sedan så kallar man måndag, tisdag, onsdag i stilla veckan. Och händer någonting speciellt då? Är det några gudstjänster i församlingen? Alltså vi har de vanliga gudstjänsterna, nämligen kvällsmässorna på klockan 18 på dessa. Även på måndagen? Första tre dagar. Det är det. Alltså på måndagen, det är mässan klockan 12. Ja. Klockan 12 på måndag i stilla vecka, alltså dagen efter palmsöndagen. Men tisdag och onsdag är det kvällsmässa klockan 18. Ja, precis. Ja. Ja. Och sedan kommer vi då till Triduum Sanctum, alltså de tre stora dagarna börjar väl med skärtorsdagen, är det inte så? Ja,
Så skärtorsdagarna har en särskild karaktär, och de tre heliga dagarna börjar med skärtorsdagens kvällsmässa, där vi påminner oss om Jesu sista nattvard med sina lärjungar, och också när han tvättade fötterna på sina lärjungar för att visa att han kom för att tjäna, inte för att bli tjänad. Och vi firar ju också prästämbetets instiftande den just på skärtorsdag, eller hur? Ja, det gör vi också, därför att i vissa Jesu uttalande har stor betydelse i kyrkans liv, och när han säger till sina lärjungar, gör detta till min åminnelse, då lärjungarna uppfattade det precis som Jesus sa det, och började fira denna gudstjänst, kan man säga, påskfirande varje söndag. I hans namn. I hans namn, just det. I hans namn, ja. I åminnelse av detta firande som skedde på skärtorsdagen. Och det är ganska så annorlunda firande, eller hur? Vad finns det för komponenter? Vi börjar klockan 18 också den på skärtorsdagen? Nej, vi kan uppmärksamma att vi börjar då klockan 19. Det vill säga, 19. Ja, en timme senare än vanligt. För att fira denna gudstjänst. Och det som präglar denna gudstjänst, det var som sagt en fortfagning som sker efter predikan, som är på något sätt en ikon, en bild av Kristus som tjänar, och också en bild som har ett budskap till oss, och särskilt kanske till präster också, att liksom bli som Kristus, tjäna de andra. En bild som behöver inte många ord, men som talar till oss. Mm. Och sen avslutas mässan på ett annorlunda sätt. Man har en procession. Just det, ja. Därför att, när man firar denna mässan, så man tömmer, kan man säga, tabernaklet. Och man flyttar sakramentet till ett annat eller kapell, för att bevara denna till Kristi kropp, till långfredagen. Vi kallar den ju rubrikerna för repositionskapellet, alltså där man förvarar sakramentet. Ja, just det, ja. Men i vissa, till exempel Italien där jag bodde, där kallar man det för graven. Det kanske man gör på polska också, jag vet inte. Och folk idag talar om graven. Är det riktigt? Är det korrekt att säga så? Varför skulle det vara graven? Jesus är ju inte död ännu. Alltså, är det bara en folklig terminologi, tycker du? Ja, det vet jag inte. Det måste bli den tradition som folk ville ha det. Men kyrkan efter liturgireformen vill liksom poängtera med den bevarande för firande för långfredagen. Och så tycker jag en väldigt fin sak som det finns en hel del skrivet om, och det är just på skärtorsdagen, att vi får vaka med Kristus i bön i ett Getsemane örtagård. Jesus som uppmuntrar sina apostlar och säger: men kunde ni inte vaka ens en timme med mig? Och här har vi tillfället att vaka med Kristus i bönen. Och hos oss är det öppet till midnatt, eller hur är det? Kapellet öppet? Ja, alltså kapellet blir öppet så länge, så att säga, folk finns och tillber. Liksom är med i denna tillbedjan eller bön på kvällen. Så att så länge folk finns, så det är denna bön som man kan be. Vaka med Kristus.